Hallå, hallå, Dujinx och välkomna till 90GQ. Ett nytt färskt avsnitt av 90GQ. Idag tänkte jag att vi skulle göra lite det ena och det andra. Jag satt upp lite sand där borta för smältning. Så vi ska ha lite glas. När vi slutade i förra avsnittet så var vi borta på det äventyret här borta. Långt, långt, långt där borta så hade vi ett äventyr där vi hittade det där berget. Fick jättebra respons på det. Sen precis, vi hittade ett sandslott där borta också. Vilket var X-Waces hus. Men när jag precis stängt av inspelningen och sprungit 200 block kanske så hittade ett sandslott till. Det låg under allting och jag hittade lite, jag plockade dynamiterna här och jag använde dem för de andra för att få lite sand snabbt. Men vi hittade en, vad var den? En sadel fick vi i alla fall och vi fick lite annat skit. Men vi fick även en bok, men den har jag min ender chest och jag har ju inga dust alls. Så jag tänkte att vi ska sätta upp en liten portal här borta så länge. Så vi har den så vi kan springa framåt i... Oh, kolla där. Det är en grotta, jag har inte ens sett. Sitt samma. Så, vi hugger sönder. Ja. Bitte. Så där. Och sen tar vi dem där. För vi måste ha något snabbt sätt att ta oss härifrån bort till spån. I alla fall just nu initialt. Vi har ju pratat om att sätta upp någon slags båtförbindelse. Och lite sånt. Och ja, det vi kanske gör det. Nu ska vi se, ska vi ha lite sånt bakom med. Och sen har vi en sådan. Och sen ska vi ha... Vi ska ha en litet järn. Järn har vi där. Så. Där. Vi kikar bort till den här borta. Ja. Jag har en liten tysk brytning idag. Jag var på... Vad heter det? Oktoberfest i... Häromdagen på jobbet. Och det blev en hel del tyska där. Är vi någon inne där? Bara jag ska passa på att sova då. Sigge var inne och svängde en stund innan, precis när jag skulle sova. Så där. Vi lägger in dem där, där, där. Så. Som ni ser så har vi ganska lite kvar på den och de här får vi reparera. Men jag tänkte att den där, den måste vi reparera. Vi har lite järn här. Och vi hade ju lite järn här. Så jag tänkte att vi gör ett städ. Det är så man gör det, va? Och sen är det... Så, precis. Och då kan vi sätta den där på. Så får Figgens och Whippets lilla skylt vara kvar. Vi ska ha lite diamanter. Så frågan är om vi har en sån och en sån. Två, tre. Det kostar tre diamanter. Nej. Jag gör en ny. Vi ska se. Vi lägger tillbaka diamanterna. Där. Den. Men. Vi skulle kunna göra en sån här. Här ska vi ha den. Ett litet tips till. När man är i. I Nether. Har man vatten i Nether. Så. Ska vi se. Vad fasen. Vi måste ha mat. Man kan slänga ut vatten så bränns vattnet upp. Och det är inte så jättebra. Det är inte jättebra. Men det finns däremot ett litet tips. Hade inte jag massor med potäter här innan? Vad gjorde jag av dem? De är inte här i alla fall. Om vi tar sån då. Och sen... Nej. Vi har ingen mat. Vi har för fasen ingen mat. Och de har kokat klart här borta. Så vi gör så.
Bom, bom, bom. Lite glas. Ser jag gott? Nej, jag ser ut. Mm. Så, vi sticker upp och lägger dem här uppe också. Vi ska ha dem här. Vi ska ha dem här. Så. Nu drar vi in till Nether. Så får vi se om, var vi hamnar. Så. Kniven upp. En guard. Oh. Mitt i alltihop här. Hmm. Är det något bakom här då? Eller varför? Nej, kanske inte. Kanske var så tur att den stannade i slutet där. Frågan är, vad kommer vi om vi hoppar in i den då? Det är ju den stora frågan. För här har vi ju redan en gång i så fall. Hoppas vi. Nej! Bajsplutt. Bajsplutt. Skitsamma. Vi får fixa det på något sätt. Vi ska i alla fall bort till... Nu ska vi se. Vi har båten där. Vi har det huset där. Vi ska bortåt här. Tror jag. Nej, jag vet inte. Fas, jag blir... Åh, kolla här. Han har ju massor med sådana här. Coolt. Wow. Mons. Vad ska vi se? Jo. Vi ska ta oss till Lderstada. Frågan är var vi har den. God morgon. God morgon. men herre Jessikens, vad har vi? Om vi navigerar efter den här. Ja, men det måste ju vara. För vi åkte ju där borta. Där borta åkte vi. Så åkte vi så. Där borta kom vi till sanden. Eller sandslotten. Och det här ligger där. Så vi måste springa häråt, tror jag. Jag tror vi kommer till staden om vi springer häråt. Ska vi se. För vi ska bort. Vi ska ha en ender chest. Där jag la lite viktiga grejer. Är jag åt rätt håll nu? Nej. Där borta har vi båten och vi har det. Vi sticker ditåt. Här borta. Bam, bam, da, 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 da. Vi måste ha den där ender chesten. Så att vi kan få min bok. För jag hittade den här boken i... Vad heter den? Du, och så har vi inte med oss våra diamanter. Oh, jag inte riktigt än lät mig... Oh, en hästpoll. hur och var allting ligger. Men det börjar ta sig. Jag tror vi är på rätt väg häråt. Tror jag. Ska vi se. Här känner jag igen mig. Boink, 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 boink. Där borta har vi någonting. Vad är detta? Är vi i spån här eller? Nej. Men. Vad har vi den? Ah. Gud, jag är så... No, där borta har vi. Där har vi... vad heter den? Den. Den där. Majbrasan höll jag på att säga. Men det är inte heller, utan det är ju faktiskt en midsommarstång. Visste jag hela tiden. Ja. Det är inte så att jag fick tänka efter. Inte alls. Mm. Och springer vi. Och så hoppar vi där. Hopp. Vilket derpigt avsnitt detta var. angående nederportalerna. Vi får nog... sätta in rätt koordinat och räkna ut det. Frågan är, har jag någon mat i... Oh, det här är ju giraffhuset.
Nu ska vi se här. Då har vi de husen. Då har vi båten. Och bakom där så är det huset. Så då var det ju ganska nära ändå. Så, då var vi i spån. Jag måste ha lite mat också. Och jag vet inte om jag la ner det i min ender chest. Oh, vatten är tjockert. Nu ska vi se. Monk. Har vi någon maud här? Nej, det har jag inte. Jag är icke. Här har vi diamanter. Där är ju acacia wood. Men den här, flame 1 och fortune 3. Och då tänkte jag, nej men den där slänger jag ju på en hacka. Självklart ska vi göra det. Så vi tar den där. Ta med oss allt vi har som är använd. Oh, lapis. Så, den behöver jag inte. Den kan jag ha kvar. Dunk. Så. Samma sak i den, givetvis. Så. Hur ska vi göra nu då? Vi behöver ju maud. Har vi någon mat här jag kan låna lite snabbt? Jag tar lite sån rotten flesh. Så. Där. Då har jag mat och jag tror vi gör så att jag sticker tillbaka hem och så ses vi där igen. Så där var vi hemma. Jag passade även på att sova en stund. Nu ska vi se. Vi ska ha bom. Bonk, bonk. Så. 3 diamantos. Vi ska ha lite trä och det har vi inte här utan vi ska ha en sån och sen ska vi ha en sån. Ein Stück. Så där. Och sen gör vi så. Och där. Pickan. Så. Då tar vi vår lilla sådan. Och tar vi lilla sådan. Och så får vi Fortune 3 på den. Det kostar 6. Och vi ska ju döpa om den med till. Ja, vad ska vi kalla den för? Hackspett. Det behöver jag inte. Så, Fortune 3. Tack så mycket. Så lägger vi den där. Den ska vi ha till våra diamanter sen. De här ska vi också lägga in. De ska vi lägga in här. Vi ska ha guldet här. Så. Då kan vi lägga in det. Så. För då ska vi se. Vi har lite glas här ju. Så. Och vi har light blue dye. Då är frågan om. Är det den vi ska ha? Vi ska se den. Har vi något? Har vi någon sån? Har vi icke? Har vi någon andersite eller någonting här? Kanske har det om vi sticker ner i vår lilla sån här. Här nere kanske. I vår lilla gruva. Nej. Har vi någon andersite? Jag slår i taket hela tiden. Aj. Skitsamma. Här nere ska vi nog ha en liten. Jo, vi har inget svärd kvar heller. Nu ska vi se. Oh.
Ja, precis. Över. Lite lava här. Då är frågan. Har vi några diamanter? Kan man ställa sig? Vi gör så här. Så. Där har vi lite lava. Och här med. Oh-oh. Oh-oh. Hmm. Så får vi göra. Och så gör vi. Så. Där blir det perfekt. Har vi någon andesite här då? Nej. Frågan är om inte andesite bara är i... vad heter det? Savanna och sånt. Kan det vara det? Jag vet inte. Jag vet inte. Så då sticker jag upp igen. Upp, upp, upp. Mm-hmm. Oh. Mob. Mobs, mobs, mobs. Det är en bit att gå. Bit att gå. Men jag tänkte att... vad tänkte jag? Jo, att vi skulle testa lite färgkombinationer idag, eller nu. Så då tänkte jag att, hallå kosan. Om vi då tar en sån här. Tillsammans. Jo, visst fasen är det där glaset vi ska ha. Tillsammans med de här. Så. Det träslaget. Det glaset. Och sen det här. Eller andesite. Jag vet inte. Vad tror ni om det? För då har vi har ju de här blocken också. Eller hur? Kan man inte göra andesite på något sätt? Eller fast då var man tvungen att ha granit eller sånt där också. Men vi har ju de här också vi kan slänga in i detta. Så det är den här kalla lilla... I och med att det ligger där snölandskapet. Och då tänkte jag att då ska vi ju också använda oss utav snö. Har vi ingen pumpa? Icke så nicke. Icke så nicke. Frågan är, fanns det ingen pumpa här när jag kollade för ett tag sedan? Du. Fasen vad kossor det blir kommit här nu. Vi har där. Där, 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 där. Där uppe i trädet med. Det ser ut som det är någonting där borta med. Men jag är inte säker om det. Där uppe finns det säkert pumpor. För vi måste ju skapa oss en liten snögubbe också. Så då tänkte jag så här. Vi har tre här. Hur tänkte jag nu? Jo. Hur tänkte jag? Så. Tror jag det var där och där. Då är frågan om... För här vill man vill ju kunna komma, gå in och ut här. Men man ska även kunna komma där uppe. Så då tänkte jag så här att... Vi ska upp med denna i den här höjden. Och så en till. Sen ska vi ner med såna. Är inte så. Puckhuvud säger jag. Så. Vi ska upp med dem till denna nivån. Där och så. Och då blir det ju likadant här. Bom, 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 bom. Så. Så där hade jag tänkt mig att. Här ska man då. Komma in. Den här blåa ska vi faktiskt ha. Så vi ska ha lite mer sådan här. Vi ska ha lite lapis. Vi gör så och vi gör så. 16 är 2 stackar. 4 stackar. Så. 6 stackar.
Så då ska vi ha lite glas. 1, 2, 3, 4, 5 stackar. Gör vi så. Da, da, da. 32. Så. Så då ska ju, här ska den då upp. Hur var det nu jag tänkte? Något sånt här tror jag det var. Var det så här? Sådär. För vi, den ska ju dit upp där uppe. Sen ska vi ha här fram kommer det också vara tre stycken här. Samma höjd. Och så kommer det byggas upp där med. Sen här uppifrån så ska man kunna ramla ner. Och sen ska man, tror jag ska ha tripwise eller någonting. Här då att när man ramlar igenom dem ska jag skicka en redstone-signal. Innebär en ned till trappan. Så trappan ska öppna sig. Vi ska se om vi kan hoppa ner här. Det kan vi. Så, hur ser det ut här nu då? Hallå där, Mr. Creep, kan jag höra på sig, men Sunbird. Åh, vi fick en morot. We got the carrot, we shall plant it. Right away. Och sen ja. Sen när man väl ramlar ner här sen så kommer man ju ramla ner typ här, de här blocken. Så de här kommer ju få på något sätt dra in dem i här inne tror jag på något sätt. Och det borde vi ju kunna göra med en piston tror jag väl. Fast då syns ju de här. Och det vill jag inte riktigt. Ja, det löser sig på någonting. På något sätt löser det sig. Så där. Hackan hade vi tagit. Den har vi gjort. Och jag har varit och hämtat del där. Vad var det nu? Ja, det var ju Steam som lät den. Men jag tror vi sätter stopp där för idag. Har ni kommentarer eller idéer på hur vi ska bygga det här? Hur ska vi demolera? Ska vi plocka ner något berg här kanske? Eller ska vi plocka bort hallå där. Sneaky här. Så där ger det inte på berg när det finns småsten. Just det. Vi säger stopp där så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!